Hej! Nu ska vi gå igenom förhållande och analogier. Förhållande, eller proportionell, är alltså att jämföra två olika saker med varandra. Det vill säga hur mycket större, hur mycket mindre, hur mycket mera är någonting än något annat. Det vill säga man räknar ut förhållande mellan olika faktorer. Och med det tänkte jag visa tre stycken olika exempel. Vad är förhållande mellan de här två? Vad är förhållanden mellan 2 euro och 10 euro? Och ett förhållande är ju fråga om en division, alltså att man räknar ut en division. Och när du ska räkna det här så ska du alltid sätta det som kommer först i täljaren och det som kommer som andra, så det sätter du i nämnaren. Alltså vad är förhållanden mellan 2 euro och 10 euro? Förkorta så långt det går så att du får ett heltal i täljaren och nämnaren. 2 euro dividerat med 10 euro. När eurotecknarna försvinner, förhållande alltid fråga om ett tal, så det här är enhetslöst. Och för att enkla det här så får jag 1 dividerat med 5. Ofta så skriver man förhållande i form av, vi använder ett annat divisionstecken än det här bråksträcket, utan använder kolon istället. Så förhållande mellan mina pengar här är 1 till 5. Det här är en del och det här har 5 delar. Så förhållande mellan 2 euro och 10 är 1 till 5. Kan jämföra antal. Vad är förhållande mellan antalet kulor i mina skålar? Den första skålen har 5, den andra skålen har 8. Så vad är förhållande mellan 5 och 8? 5 och 8 har inte, det går inte att förenkla. Det vill säga förhållande är 5 till 8. Vad är förhållande mellan mina gummiband? Längden på gummibanden. Det här längre gummibandet har längden 8 cm och det kortare har längden 2,8 cm. Så vad är alltså förhållande mellan dem? Det här exemplet har egentligen för att visa att det blir lite knepigt direkt som du har decimaltal och det inte går jämnt ut. Men om jag nu skulle förkorta det här så långt det går, då förkortar jag med en 4. Så då får jag, kommer jag centimeterna ta ut varandra, så blir 2 dividerat med 0,7. Jag vill inte ha något decimaltal, så måste jag nu förlänga med 10 för att få det till heltal. Så förhållande mellan de här är alltså 20 till 7. Så 20 delar och den här har 7 delar. Det är förhållande mellan dem. Det här med förhållande så kan man utnyttja med något som kallas analogi. En ekvation som består av två förhållanden som är lika stora kallas en analogi. Och enklast löser man det här med något som kallas korsvis multiplikation. Här är ett exempel. Det vill säga nu kommer det här hur det är mycket lättare att lösa bråk om man använder sig av korsvis multiplikation. Korsvis multiplikation betyder helt enkelt att jag multiplicerar de här i kors. Om du vill veta varför så kan jag visa det på lektionen. Men multiplicera i kors och ta gärna den multiplikation som innehåller x. Så den räknar du först. Så jag tar 2 gånger x. Bara av den orsaken att då får jag x till vänster. Det var den multiplikationen. Och sen 5 gånger 6. Det vill säga 2x är lika med 30. Och sen dividerat med 2. Alltså x är lika med 15. Nu har jag löst analogin och fått att x är lika med 15. Genom korsvis multiplikation. Lycka till med de här.